Jag kan inte vänta. Ja, jag vill börja jobba, men jag vill kunna välja. För 4 år sedan hade jag inte allt planerat i detalj. Jag letade bara efter ett jobb som passade mig. Att stå stilla är som att gå baklänges. Jag vet, det är en klyscha. Men för mig som chef är det bara ett faktum. Man kan inte fortsätta trampa vatten. Jag vill bryta ny mark, styra min egen karriär, glänsa i det jag gör, tro på det jag gör. Nu är jag där jag behöver vara. Precis där jag vill vara. För att kunna jobba på min framtid. För mig själv. Men inte bara för mig. Idag vill mitt team ha något helt annat än vad de ville ha tidigare. Nu stöttar vi människor genom hela deras karriär. Vi fortsätter att ge dem alla de rätta verktygen, insikterna och informationen de behöver för att kunna göra det de trivs med att göra på allra bästa sätt. För en skälig lön och förmåner som jag väljer själv. För jag vill utvecklas. Att själv få bestämma var och när jag jobbar. Och hur jag kan fortsätta. Att växa och lära mig nya saker. Imorgon kommer det att förändras igen. Att jobba hemifrån till exempel. Hur mycket har inte det förändrats under de senaste åren bara? Att arbeta hör till livet. Men mitt jobb är inte hela mitt liv. Jag behöver hålla mig uppdaterad på utvecklingen. På vad som är möjligt och vad som inte är möjligt. Eller numera omöjligt. Att umgås med människor. Att få vara med när och där det händer. Det är egentligen ganska enkelt. Det som är bra för personalen är bra för verksamheten. SD Worx. For life. For work.